my dear. Who cares? Jag heter alltså Saga. Jag har aldrig gått i en svensk skola förut. Jag är svensk. Saga! Ja, hon ropar på dig. Vad är det? Ja, men sitt här istället. Nej, men jag sitter här. Men kom ni också. Vems kompis vill du vara egentligen? Vad menar du egentligen? Man kan inte vara allas kompis. För det inte. Du tror att du har möjlighet att påverka tjejerna i en positiv riktning. De låter killarna dominera hela tiden. Vad är BNP-förkortning av? Bögnissepartiet! Jag vill att du ser det här som om du har en uppgift. Så vi ska inte hjälpas åt då, tycker du? Folk sticker ju bara iväg och sen är det några snälla kvar som får fixa. Det gör ont! Vadå, ska ni särbehandla dem? Hjälpas åt då, tycker du? Folk sticker ju bara iväg och sen är det några snälla kvar som får fixa. Det gör ont! Ja. Vadå, ska ni särbehandla dem? Hon ropar på dig. Vad är det? Ja, men sitt här istället. Nej, men jag sitter här. Men kom ni också. Vems kompis vill du vara egentligen? Vad menar du egentligen? Man kan inte vara allas kompis. För det inte. Du tror att du har möjlighet att påverka tjejerna i en positiv riktning. De låter killarna dominera hela tiden. Vad är BNP-förkortning av? Bögnissepartiet! Jag vill att du ser det här som om du har en uppgift. Vem är det? Who cares? Jag heter alltså Saga. Jag har aldrig gått i en svensk skola förut. Jag är svensk.